Minecraft är ett spel som ligger mig nära hjärtat. Jag har spelat det i över kanske 12 år nu. Och jag känner inte riktigt att jag har tröttnat riktigt på Minecraft. Förrän nu. Är det för mycket val när det kommer till block att bygga? Har Minecraft blivit för lätt? Så jag hade tänkt gå tillbaka till den versionen som gav kärleken till Minecraft från första gången. Så jag hade tänkt ta min tidsmaskin och åka tillbaka till beta 1.7.3. Så fort jag startar världen på dag 1 så slås jag direkt av liksom nostalgin av terrängen, hur Minecraft ser ut och liksom, jag får bara såna nostalgiska vibbar helt enkelt. Jag hittar koll ganska snabbt, så det är ju ganska nice. Och jag får lära mig ganska snabbt också att får och kyckling ger ingen mat, och inte heller kor. Djur gav väldigt lite drops på den här tiden. Jag börjar utforska lite stället som jag är vid, och jag hittar ett ställe vid havet som ser ganska nice ut, som jag funderar lite på om jag ska bygga eller inte. Jag utforskar lite mer och så hittar jag iron. Natten börjar komma in och det är dags att börja köra ett litet snabbt ställe som jag kan bo i. Jag gör en säng snabbt och så försöker jag sova då. Gick inte. Ja, försöker igen då. Men! Okej, försöker jag sova igen då. Men! Så... äntligen. Dag 2 så går jag och utforskar lite mer. Jag hittar en ö som svävar i vattnet på ett konstigt sätt. Men jag hittar faktiskt ett ställe som ser riktigt, riktigt nice ut. Här måste jag bygga, känner jag. Så det här stället ser så fantastiskt ut. Så jag börjar gå runt lite och jag börjar förbereda för att bygga ett hus helt enkelt. Dag 3 så börjar jag faktiskt känna mig så fruktansvärt exalterad för Minecraft igen. Betan är väldigt nostalgisk för mig och den har en väldigt kär plats i hjärtat. För det var som sagt det där jag började spela liksom Minecraft. Men i alla fall, jag börjar bygga på mitt hus i alla fall. Och det kommer bli ett ganska simpelt hus. Jag kommer designa senare sen och jag kommer förmodligen bygga ett nytt hus och riva detta. Men det får bli en start helt enkelt. Dag 4 så bygger jag klart mitt hus. Och jag utforskar stället som jag har valt att bygga då på. Men jag börjar även gå ner och mina. För att försöka få lite mineraler och saker så jag kan börja göra tools och armor. Dag 5 så hittar jag några creepers som står nära mitt hus. Och jag fick en ganska vettig idé för att det är ett ställe här som jag tänker att jag ska liksom gräva bort dirt så att det blir som en liten å. Där vattnet kan rinna igenom. Så jag tar de här creepersna och så spränger dem där. Så slipper jag behöva ta bort dirten senare. Jag går även tillbaka till gruvan för att fortsätta att gräva. Och jag hittar min första redstone också. Dag 6 så börjar jag hugga trä för att jag ska bygga en bro. Över från mitt ställe där jag bor. Över till andra sidan där så jag kan liksom lätt ta mig över där. Och jag börjar även bygga på den här bron. Och det kommer jag göra även dag 7 och dag 8 också. Dag 8 så går jag även tillbaka till grottan för att fortsätta mina. Och jag hittar äntligen mina första diamonds också. Och mer diamonds. När jag går från den här gruvan då så ser jag att dag 9 har redan startat och varit dag ett tag. Så jag fortsätter att bygga vidare på min bro då. Och det gör jag även dag 10. Och dag 11. Men dag 11 så hittar jag en hund också. Så jag ger honom lite ben och han vill vara min vän. Så nu har han en hund. Dag 12 så blir jag klar med min bro så jag kan äntligen ta mig över. Och jag craftar även en bow. Och jag väljer att gå ut på äventyr med hunden för att försöka hitta så mycket material som finns i betan. Det finns inte så mycket att hitta i världen egentligen, men vi går ut på ett äventyr och ja. Och det var också så länge sedan man gjorde det i Minecraft, känns som. Det var så länge sedan man tog med sig sin hund eller vad det är för djur man har liksom med på äventyret liksom. Oftast har man bara liksom sina djur kvar i basen, känns som. Dag 13 fortsätter jag med äventyret. Och jag blev även attackerad också. Och då hittade jag även en grotta som leder mig
tillbaka till där jag var i stort sett. Dag 14 är jag fortfarande ute på äventyret. Och efter ett tag så kommer jag hem och inser att jag kommer behöva ett lagerhus för att jag börjar redan få massa saker, så jag måste ha ett lagerhus helt enkelt. Så jag börjar planera ett lagerhus. Och gör lite naturarbete liksom, terrain design liksom. Dag 15 så struntar jag i lagerhuset i stort sett och börjar designa en väg istället. Jag planterar lite träd runt omkring min bas. Och sen händer det inte så mycket på dag 15. Dag 16 så börjar jag på en gruva. För att liksom jag vill ha en ordentlig gruva, en officiell gruva. Inte bara något random hål i marken, utan vi ska ha en ordentlig gruva som vi går till hela tiden. Med liksom en ordentlig trappa ner. Och ja, så ska vi lätt ta oss ner helt enkelt. Där gör jag även dag 17, dag 18 och dag 19 så blir jag klar med gruvan. Jag letar lite kol, men jag går även tillbaka till den gamla grottan gör jag. För att fortsätta leta efter mer mineraler där. Dag 20 så förbereder jag mer vägar och jag börjar bygga på lagerhuset också. Dag 21 så fortsätter jag bygga lite vägar och bygger vidare på lagerhuset. Jag pendlar mellan de här två. Dag 22 så är det faktiskt en ny dag i verkligheten, så jag har spelat liksom hela dagen fram tills dag 1 till 21. Men nu är det en ny dag i verkligheten som jag spelar. Så vi väljer att fortsätta och bygga vidare på lagerhuset. Designen på lagerhuset kommer också vara väldigt simpelt. Det var också någonting jag inte riktigt ville lägga så mycket fokus på design. För det, jag tycker inte man ska lägga så mycket fokus på design i beta, för att det går knappt ens design. Det ska liksom, design ska finnas, men det ska vara simpel design. Det ska se bra ut med liksom det simpla vi har liksom i betan. Och dag 23 så inser jag att man behöver inte ens hoppa upp för att bygga med logs, för att logs ska inte ens vridas i det här, den här uppdateringen. Så, men jag bygger vidare på lagerhuset i alla fall. Dag 24 bygger vidare på lagerhuset också. Och jag börjar flytta items från mitt hus till lagerhuset. Så vi har liksom items redo där liksom. Och dag 25 flyttar jag allt till lagret. Och även börja bygga på taket till det här lagerhuset. Och det är, jag försöker göra liksom taket lite intressant, men det är beta. Vad ska jag göra? Jag kan inte göra mer än det här. Dag 26 bygger vidare på lagerhuset. Och dag 27 så bygger jag klart lagerhuset. Men jag väljer att gå ner och hugga mer sten, för jag kommer behöva mer sten senare sen till vägar och andra projekt. Dag 28 så bygger jag vidare på vägar. Och det gör jag även dag 29. Dag 29 går jag även ner och gräver en mer sten, och jag letar efter obsidian också för att vi ska göra en netherportal här senare sen, så vi kan gå in i nether. När jag går tillbaka till huset också för att sova så får jag upp den här jumpscaren. Dag 30 så går vi in i nether, och jag märker väldigt snabbt när vi är inne i nether att nether är tråkigt i den här uppdateringen. Det finns ingenting att göra här, vad ska vi göra? Det finns verkligen ingenting i Nether i beta 1.7.3. Så vi hämtar lite glowstone, för det är typ det enda som finns här. Så ja, vi tar glowstone och sen lämnar vi Nether. Dag 31 så bygger vi färdigt vägen. Och vi dekorerar med lite lampor vid sidan om där liksom. Och jag kommer göra nog mer dekoration runt vägen senare sen. Men det får bli en liten basic, bara för att vi ska ha lite lampor på vägen, så det spanar inga mobs helt enkelt. Dag 32 så går jag och kollar lite, för att jag vill planera en fyr. Jag ska ha en fyr som man ska kunna gå in i, och man ska kunna stå högt upp och liksom kolla ut liksom. Så jag planerar en fyr på ön mitt i havet som vi ser här. Och jag vill även bygga en bro över till den, så man kan ju gå in i den. Så jag vill bygga den här i bricks. Så vi kommer behöva massivt med clay. Så jag väljer att gå ut på äventyr för att leta efter clay. Så jag går ut på ett väldigt kort äventyr och går hem samma dag igen. Dag 33 så går jag ut vidare och letar efter clay. Dag 34 så letar jag efter kol, för att jag ska förbereda tegel till min fyr helt enkelt. Jag blev även attackerad av spindlar på väg hem. Dag 35 så började hunden helt plötsligt följa efter mig av någon konstig anledning. Bara helt plötsligt började resa sig upp och började följa efter mig. Så han får väl hänga på en stund. Men jag börjar även bygga grunden av fyren. Dag 36 så bygger vidare på fyren. Och jag bygger även bro över till fyren, så jag kan bara snabbt kunna komma över enklare liksom.
Dag 37 fortsätter jag också på fyren. Jag blir inte jättenöjd med fyren än så länge, så jag försöker göra allt jag kan för att liksom försöka runda av den så att den blir lite mer rundare på något sätt. Dag 38 så är min clay slut, så jag måste springa iväg och hämta ännu mer clay. Och nu helt plötsligt är det jättesvårt att hitta clay. Jag hittar bara 1,5 stack på den här turen. Så jag får tyvärr leta efter clay dag 39 också. Dag 40 så fortsätter jag leta efter clay. Och jag hittar den här clayklumpen här. Och medan jag gräver här då, så helt plötsligt faller jag ner i en grotta. Och det gjorde mig väldigt intresserad, för att det kändes coolt på något sätt bara falla ner i en grotta. Så jag började utforska den här grottan i alla fall. Men det fanns ingenting i den här grottan. Men jag fortsatte gräva upp den clay som jag hittade och sen fortsatte jag vidare. Dag 41 så letar jag efter kol igen för att jag ska kunna grilla den här clayen då till bricks. Och det, jag grillade den också samma dag. Dag 42 och 43 så fortsätter jag på fyren. Jag bygger även ett tak på fyren. Jag fortsätter även dag 45. Och dag 46 så blir jag även klar med fyren. Toppen ser lite konstig ut. Men jag ville göra taket lite annorlunda. Jag vill inte bara göra liksom det mest typiska taket man gör för en fyr. Liksom. Så jag vill göra det lite annorlunda. Men som sagt, toppen ser lite konstig ut. Den ser så smal ut. Den ser så... det ser konstigt ut på något sätt. Men det får vara så just nu i alla fall. Får vi se om vi ändrar det någon gång i framtiden. Dag 47 så gör jag insidan av fyren. Och av någon anledning så har det samlats massa hundar utanför mitt lag. Jag fattar inte, bara det bara kom hur många hundar som helst hit. Så visst, de kanske letar efter min hund som jag har i huset där kanske. Men i alla fall, jag blir klar med insidan av fyren. Dag 48 så fixar jag lite småarbete, som att fixa till lamporna i staden och ge dem lite mer detaljer och lite fler möbler i fyren och lite sådana grejer helt enkelt. Jag bestämmer mig för att kolla på fyren medan det blir mörkt, för att jag vill bara se hur, om det ser coolt ut helt enkelt. Dag 49 fortsätter jag fixa lite runt staden, fixa lite små saker här liksom. Jag craftar även en klocka så jag kan hålla koll på tiden mer bättre när jag är nere i grottor. Men jag väljer att gå ner och gräva, för jag behöver allt möjligt känns som. Så jag börjar gräva åt ett håll, hittar lava ganska snabbt, så jag väljer att gräva någon annanstans. Och jag hittar diamonds medan jag hugger kol, så det är nice, för jag behöver mer diamonds. Och jag hittar mer diamonds även i slutet av den mining-sektionen. Dag 50 så väljer jag att jag ska göra en tårta för att fira 50 dagars överlevnad i den här världen än så länge. Så jag craftar min tårta och sen hämtar jag hunden också, för han ska självklart vara med och fira detta. Och hunden är väldigt exalterad över det här firandet, det ser man klart och tydligt. Så hunden sätter sig redo för att äta tårta. Och när natten kommer så börjar vi äta helt enkelt. Och jag orkar bara en bit, för sen var min... Sen hade jag fullt hopp så jag kunde inte äta mer. Jag ger även hunden en biff för att han ska kunna ha någonting att äta. Och efter firandet så gick vi hem för att sova. Dag 51 så väljer jag att skaffa mer trä. För jag behöver mer trä. För att jag behöver bygga ut bryggan vid fyren. Dag 52 bygger klart bryggan. Och jag börjar även planera en stor brygga för liksom skepp och liksom en hamn helt enkelt. Så det ska vara en stor hamn med liksom en stenmur bakom, och sen ska det gå uppåt så att hus, så det kommer bli som en stad där liksom sen. Jag bygger vidare på den här bryggan eller hamnen då, dag 53, 54 och även dag 55. Jag sätter även en säng i lagerhuset dag 55 för att jag inte ska behöva springa till huset till den, för det tar sån tid gör det. Eftersom att man inte kan springa i Minecraft-beta. Dag 56 fortsätter jag på hamnen igen. Dag 57 så gräver jag, för jag behöver mer sten. Och jag hittar en grotta som verkar vara ganska stor. Och medan jag utforskar den här grottan då, så självklart är det en creeper som skrämmer mig. Jag är även på väg att dö av några skelett som är svåra att se i mörkret. Så de håller på nästan att döda mig, men ja, jag klarar mig till slut. När jag kommer upp från grottan så ser jag att dag 58 har startat. Och jag börjar leta efter grisar för att jag behöver mat.
Så medan min sten som jag grävde då smälte, så letade jag efter grisar då helt enkelt. Jag hittade inga grisar. Och när jag är på väg hem så ser jag att det regnar för första gången i den här världen. Det är lite mysigt. Men jag går och lägger mig och försöker få en skön sen. Det kanske inte var en så bra idé att sätta en säng i lagret som inte har några dörrar kanske. Dag 59 så letar jag efter grisar vid mitt hus. För jag för mig att jag har hittat grisar där förut, men helt plötsligt är de borta. Okej, nu är helt plötsligt dök de upp av någon anledning. Nu är de här i alla fall. Men jag väljer att bygga vidare på hamnen. Och jag försöker sova. Men alltså... Jag skulle inte satt en säng här. Jag går tillbaka till mitt hus. Dag 60, 61 och 62 bygger vidare på hamnen. Dag 63 så funderar jag över ett railsystem över staden, för det går för långsamt och bara går helt enkelt. Så jag behöver ett railsystem för att snabbt kunna ta mig till ställen liksom. Jag funderar lite över design på railsystemet, så jag testar om lören försvinner som man sett ut. För jag får mig att läsa någonstans om att de försvinner. Och det gör de tyvärr. Så den designen kommer inte gå att ha löv emellan rails liksom. Men jag går ner i alla fall och hugger sten till railvägen. Dag 64 så bygger jag räls, bygger alla vägar och allting. Jag kommer bygga stöd till de här rälsen senare sen. Men just nu vill jag bara ha liksom, jag vill bara ha en räls. Jag kan snabbt ta mig från punkt A till B liksom. Dag 65 så testar jag min rail som jag har byggt äntligen. Och det går faktiskt ganska bra. Jag trodde det skulle vara för långt avstånd mellan... Så... I alla fall, jag trodde det skulle vara för långt avstånd mellan power railsen. Men det funkade ganska bra i alla fall, så vi kör på det. Dag 66 så går jag upp i fyren för att kolla in allt som jag har byggt. För detta är sista dagen som jag spelar in i den här inspelningssessionen. Detta är andra inspelningssessionen, för jag behöver spela in och redigera i omgångar. För det här tar ganska mycket utrymme på datorn att spela in, så... Detta är andra sessionen då, och dag 67 till 100 kommer vara den sista inspelningssessionen då. Dag 67 så behöver jag hugga lite sten. Och jag måste även börja plocka upp iron igen, för att jag har slut på iron som att jag har börjat göra rails. Så jag måste börja hugga iron igen. Det är bara någonting som jag alltid ignorerar efter ett tag, efter jag har tillräckligt med iron. Men nu får jag börja hugga det igen. Dag 68 så grillar jag allt jag fick i miningen. Och jag gör även slabs till railvägen på sidorna liksom. Och jag fixar även till lite på railvägen också. Dag 69 så bygger jag räcken till railen. Dag 70 så bygger jag vidare på railen. Och jag gräver även den där ån som jag pratade om i början att jag skulle gräva. Så nu ser det bra ut här. Jag hade velat gräva lite djupare dock senare sen, men vi tar det en annan gång. Dag 71 så... Ja, jag gräver. Dag 72 så är det en gömd creeper som spränger medan jag bygger railen. Men jag fixar det som creepern förstörde. Och sen fortsätter jag på railen. Dag 73 så designar jag pelare till rälsen. Och jag blir ganska nöjd med designen tycker jag. Det ser bra ut tycker jag. Det passar bra ändå liksom. Och, ja, det är det bästa man kan göra även också i beta liksom. Dag 74 så bygger jag klart räcket för rälsen. Och jag börjar även hugga trä, för jag kommer behöva trä också. Dag 75 så bygger jag vidare på stöden till rälsen. Och jag gräver mig i sten. Dag 76 så bygger jag fler pelare. Och sen får jag världens största jämske när jag gräver sten. Alltså Minecraft var ett skräckspel på den här tiden. Det verkligen var det. Fattar inte hur Minecraft kan vara så läskigt. Men det var seriöst skitläskigt på den här tiden. Dag 77 så planerar jag en railväg till gruvan som ska gå genom berget och vara liksom precis bredvid trappan ner till gruvan helt enkelt. Dag 78 så bygger jag vidare på rälsen till gruvan och det gör jag även dag 79. Dag 79 gräver jag efter iron också. Dag 80 hittar jag diamonds och jag hittar äntligen tillbaka. Dag 81 gräver jag ut railen till gruvan. Dag 82 testar jag railen upp från gruvan. Och jag kommer att behöva lite fler booster rails tror jag. Så jag får lägga till en booster efter varje booster liksom, så att det blir fler helt enkelt. Sen hände det inte så mycket på dag 82. Dag 83 så gräver jag efter guld. Det är det enda jag gör den här dagen i stort sett. För jag behöver till fler booster rails. Dag 84 så bygger jag på andra railspåret så att det är två.
Egentligen behöver jag inte två rälsspår som att jag är ju själv, det är en singleplayer värld. Men det blir snyggare så tycker jag om det är två rälsspår. Man vet aldrig om man kanske behöver frakta någonting eller någonting, så kan man åka liksom samtidigt på rälsen helt enkelt. Jag letar efter mat även också, grisar. Dag 85 så bygger jag lite som en tågstation vid huset. Så det blir liksom en officiell tågstation. Inte den snyggaste, men ja, bara en liten tågstation helt enkelt. Jag fixar även lite vägar vid huset så att det ser lite mer snyggare ut vid huset. Vi kommer fixa till det här stället ganska snart faktiskt. Jag fixar vidare vägar och terräng vid huset dag 86. Dag 87 så planterar jag lite trä för att jag ska kunna bygga ett nytt hus. För jag tänker riva mitt gamla hus och faktiskt bygga ett ordentligt hus liksom, som ser lite bättre ut liksom. Jag hann inte med så mycket mer på den här dagen för att jag hoppade in i ett Discord-samtal och pratade lite så där. Ja, man hade så mycket mer fokus på samtalet än i spelet. Men dag 88 så börjar jag riva mitt hus och börja bygga om mitt hus helt enkelt så att det ser bättre ut. Jag kommer även fortsätta på huset dag 89, dag 90, dag 91 och dag 92. Dag 92 så får jag även slut på clay, så jag behöver gå ut och leta mer clay. Det hinner bli natt medan jag är ute så jag får sova i ett berg helt enkelt. Dag 93 så letar jag efter clay och kol hela dagen i stort sett. För att jag kommer behöva det till mitt tak, för av någon anledning så valde jag att bygga taket av bricks. Vilket jag tror jag sa att jag inte skulle bygga mer av, för att det är så jobbigt att hämta clay, men det blev som det blev nu. Nu kör vi så här, och jag tycker det ser snyggt ut också, så det är bra. Dag 94 går helt och hållet till att bara grilla clay. För det tar tid tydligen att grilla clay. Dag 95 så bygger jag vidare på taket och jag börjar med tegel. Så jag börjar gå ut och leta efter ännu mer clay. Dag 96 så fortsätter jag leta clay. Och här börjar jag faktiskt bli lite stressad faktiskt, för att vi börjar närma oss dag 100. Och jag vill gärna bli färdig med det här huset innan dag 100 liksom, som ett bra avslut på den här videon liksom. Så jag börjar bli lite orolig liksom, kommer jag hinna bygga färdigt det här huset liksom? Dag 97 startar och jag behöver hugga med ett träd. Och jag fixar lite med huset medan clay grillas liksom. Jag försöker göra allt jag kan för att liksom försöka skynda på processen liksom. Så jag hinner bygga huset liksom. Dag 98 så bygger jag vidare på taket och du skämtar med mig. Jag behöver två bricks till. Vi är på dag 98 och jag behöver ut och leta med clay. Och jag har typ tömt hela området på clay. Ja, stressigt så springer jag iväg och försöker leta efter både clay, sand till glas och även trä. Trä är inte det svåraste, men liksom, ja, jag plockar det på vägen helt enkelt. Dag 99 börjar och jag måste leta vidare efter clay. Jag hittar inte clay. Till slut efter ett tag så hittar jag äntligen clay. Och detta är lite kul också, för på väg tillbaka till mitt hus. Så jag ska säga exakt vad jag säger. Jag säger så här. Jag vill inte ens gå förbi här. Jag lovar jag kommer hitta clay här någonstans. Tror du inte att jag hittar clay? Bara några meter ifrån mitt hem. Hur har jag missat det här? Hur har jag missat den här clayen? Och varför har jag slösat hur mycket tid på att gå runt och leta efter clay när jag bara kunde gått dit istället? Om jag bara visste det. Så det här kommer bli jättestressigt. Dag 100. Vi är äntligen framme på dag 100 och jag är jättestressad. Så jag fortsätter på huset. Det är lite insidan som behöver göras och allt det där. Jag kommer inte hinna övervåningen. Jag har inte planerat någonting. Jag vet inte vad jag ska ha där uppe. Jag kommer inte bli färdig med övervåningen. Så tyvärr. Men undervåningen är färdig i alla fall. Och just det, jag kom på. Jag har inte byggt taket färdigt. Så jag måste upp där och så. Där var taket äntligen färdigt. Och nu tror jag faktiskt att huset är färdigt. Huset är färdigt på dag 100. Vi blev färdiga precis. När det är natt så börjar jag... Jag börjar liksom gå runt i staden och kolla in allt som jag har byggt på den här tiden liksom. Så jag bestämmer mig för att jag ska upp till fyren. Och så blir jag såklart jumpscared. Även här med... Alltså,
kan inte sluta med att skrämmas i det här spelet. Alltså det är inte kul ens. Så 100 dagar alltså har jag överlevt i den här världen. Det känns lite på något sätt, jag vet inte, alltså man har kört på den här världen så länge nu, liksom 100 dagar är ganska länge och liksom det, jag vet inte, man får lite jag vet inte, man det blir lite tomt på något sätt när det är färdigt. Men sen är grejen också att jag har så mycket mer planerat, så jag kommer nog fortsätta på den här världen. Men jag vet inte exakt hur jag vill göra det. För att beta 1.7.3 har varit roligt. Det har varit extremt kul. Och jag har verkligen fått nästan kärleken tillbaka till Minecraft igen. Men beta 1.7.3 har ju sina problem också. Så på ett sätt hade det varit kul att uppgradera till 1.8 den här världen. För att se hur den versionen är. Men sen samtidigt så vill jag nästan behålla den här världen i beta 1.7.3 också. Så jag vet inte hur jag ska göra det riktigt. Men, det har blivit dags att avrunda detta. Så vi går och sover för sista gången i den här utmaningen i alla fall. Men alltså, varför ska jag bli väckt hela tiden? Okej. Okay.